Arcadia är ett centrum för övernaturliga fenomen. Det finns en hel värld under våra fötter som vi inte vet något om. Varelser som lever bland skuggorna. Monster som lever ibland oss. Var de än är, så finns det någon eller något här i Arcadia som känner till det här. Herregud, är det ett uppdrag? Är det ett hederligt trolljägaruppdrag? Ska vi verkligen göra det? Jag tror det, men jag lyssnade lite dåligt och han snackade så snabbt. Jag vet inte vad det är vi ska göra! Vår frihet är nu nära! Det får inte vara sant. Döden hade härjat överallt. Arcadia hade legat i aska. Så vi måste stoppa den. Vi är starkare tillsammans! Ja, försvara er! Tänk om man ändå hade en portabel fixlägga. Men ojsan, jag har ju en! Hurra! Nu rockar vi igång den här festen! Dagsljuset är min match! Kom igen! Spänn fast dig! Amuletten lovade aldrig att göra dig till hjälte. Bara till trolljägaren. Arg! Frukostburrito.